Jag är imponerad, Dr. Freeman. Du har stått emot hjärnskakaren och minnesborren och kraniumpumpen. Jag ville inte göra det här, men du tvingade mig. Hjälp mig, snälla, kom igen, gör mig tjänst. Tråkigt, men du talar tyvärr för döva öron. Ja, det är som jag trodde. Han hjälper oss inte, därför att han kan inte. Chico, vad är det du säger? Han är ett geni. Världens ledande expert på datoriserad automatik. Om han kunde sina grejer skulle han göra jobbet så han kunde få gå hem sen. Eller hur, Dr. Draken? Va? Jag fattar. Ja, du har rätt. Den här Freeman stackar bara strunt. Va? Ja, vi skulle ha plockat en annan forskare. Ja, kanske någon förstaårselev från universitetet. En sån klant? Jag kan programmera cirklar runt allihop. Snacka kan du, gör något då. De där kan ju inte ens programmera en video. Du fixar inte min dödslampa heller. Nej, det är för mycket. Pressa inte.